mala ner den tillsammans med råsockret. Men det kommer inte vi göra, utan vi kör råsockret rakt i glaset. Det blir lite bättre sting då. Och så behöver vi lite is då. Och vad behöver vi då för is? Jo, hederlig svensk is gjord på svenskt vatten. Dansk is går ju också bra, men det är ju för att det ligger så nära Skåne. Vi flyttar på grejerna för att göra plats för isen. Vi börjar med duken för att isen ska krossas. Och då har vi rejäla klumpar, va? Upp på duken ska de. Sen så kan vi flytta ihop dem här så att det blir ett litet berg. Sen så tar vi handduken. Plockar ihop den så här. Jag vill bara till och hoppas att den håller när isen sen ska krossas. Och hur kan man göra det på enklaste vis? Till exempel kan man ju ta en kastrull som man inte är särskilt rädd om. Och så är det bara till att börja banka. Som du ser, det blir nästan lite samba-rörelser över det hela. Man svingar med armen och tänk om vi hade haft lite samba-musik till det här. Och om man är trött på att slå mot kastrullen så kan man ta kastrullen och slå mot den. Och då bankar man så här. Och det ska riktigt, det ska krossas, för det ska vara det här riktigt fint krossat. Jag känner mig lite som Ernst Kirchsteiger och Tina, den här mat-Tina. Sen så tar vi två glas. Och så börjar vi, eftersom vi inte ska använda den här, ställer vi undan den. Och så börjar vi med att ta is i glasen. Och jag brukar göra som så att jag bygger den på lager, så det här är lite Huttunen special. Så tar man limefrukten så här. Pressar i. Och så ner med den i glasen. Och när vi har då byggt ett hyllplan med is, ett hyllplan med lime, så ska vi ha i lite råsocker då. Då häller man på det, beroende på om man vill ha det sött eller... Man ska tänka på det, det är ju limen och sockerrörssockret som sätter smak på detta. För att den där sockerrörsbrännvinet, det är ganska så kraftfullt. Och då ska vi göra som så att vi bygger våra glas då i etapper, ena upp hit. På bägge sidorna och så tills drinken är färdig. Sen när det är färdigt så ska vi hälla på lite sockerrörsbrännvin. Fint är det. Då ska vi ta lite pitou, lite pinga, cachaça eller Det finns, kärt barn har många namn. Och det här ska vi helt enkelt hälla på. Jag tror att det finns att köpa på Systembolaget. Och det fyller man på så mycket man vill ha. Nu är ju glaset fullt med is och limefrukt och sånt, så det blir inte så mycket sprit i egentligen. Men du hade lite is här, ja. Och lite lime. Det var det mer dricka till mig. Jajamän. Och för då piffa till det hela, va, så behöver vi naturligtvis lite partypinnar. I med dem här. Det var inte helt fel detta ut. Gott. Och den här drinken, den dricker man helst i goda vänners lag en varm sommardag. Det är fräscht, det är kallt och det är gott. Vi tackar Huttunen för det otroligt fina tipset. Men nu ska vi ägna oss åt någonting helt annat, nämligen lite samba. Ska du hänga med? Jajamän. Då kör vi. I show the steps, you follow me. Pra mim,
We're trying our best. This doesn't feel right. Can you teach me how to do it? Yes, of course. Yeah, you start with the right leg behind. Yeah. So, one, two, three. Jag förstår. Det är inte bara capoeira, jag kan dansa. One, two, three. Now we're gonna show you what we've learned. Music, please. Vamos lembrar aquele tempo que a gente andava lá pela tarde na concerta. Só se for agora, né, gente? Me and my buddy Huttunen can join the carnival train now. I think both of you were very good for the first class, and you have never danced samba before. But it's many class to get the rhythm in the body. So you are welcome tomorrow in the samba school here in Skruna that we have. And in the future, I'm going to open my own school, La Danza by Clemmy Clivian, so you can learn more. But you were very good. Det var allt från sambaklassen. Det var svettigt, men det var väldigt roligt. Jag vet inte hur det är för er del, men jag känner mig i alla fall förberedd inför ytterligare en karneval. Nu gäller det bara att vi håller tummarna för gott väder, och självklart är vi på Landskrona Rikt webb-tv där och bevakar allt. På torsdag smäller det. Programmet presenterades i samarbete med Svenska kyrkan i Landskrona, Landskrona hamn, Landskrona kommun, datapryl.se på infarten och på nätet, Landskrona plus, Befesa Skandast AB, Favilit Transport Nordic AB, Carl Philips VVS AB, 100 år i år. Inferno kök och bar, den nya innekrogen i Landskrona. Och Landskrona-karnevalen.